Victorias utekväll i Stockholm, i nya favoritlucken. Vilken kväll! Det är 20 grader varmt och strålande sol. Och Victoria är ute på vift. Så här såg det ut när kronprinsessan Victorias blanka svarta hovstadslimousin rullade in utanför Kungliga Vetenskapsakademin i Frescati, strax utanför Stockholm. Hon bjöd på ett bländande leende på vägen in, och i örsnibbarna dinglade örhängena med bergkristaller och vita diamanter. Det var ju ett prestigefullt uppdrag som väntade, utdelningen av Kraftfordpriset, en högtidlig ceremoni inför de peppade och särskilt inbjudna gästerna i Beijersalen. Klädkoden var mörk kostym, och Victoria landade, ännu en gång, i denna svartvita elegans från Totem. Vilket betyder tredje gången gilt. Senast vi såg den var när hon hyllade 2023 års Astrid Lindgren-pristagare. Och dessförinnan var klänningen, och Victoria, på festligheter hos Australiens generalguvernör i Canberra. Det ser ut att vara en älsklingslukt som har seglat upp, alltså. För även om det är hovstylisten Tina Törnqvist som rattar den kungliga garderoben, så har ju Victoria sina personliga favoriter. Kraftfordpriset är ett av de stora internationella vetenskapliga priserna och delas ut i samarbete mellan Kungliga Vetenskapsakademin och Kraftfordska stiftelsen i Lund. Prissumman är på 6 miljoner kronor och ämnesområdena är valda för att komplettera Nobelpriset. I år är det Douglas Goh, Jörgen Christensen Dalsgård och Conny Ertz som får priset i astronomi, efter att ha utvecklat en metod för att upptäcka hemligheter om solens och stjärnornas inre. Medan Claire Voisin som är 2024 års pristagare i matematik arbetar med de svåraste olösta problemen inom algebraisk geometri,